på. Att du filmar! Ge dig! Det är ingen film. Nej, men... Du ligger in. Jag märker aldrig att du börjar filma. S, T, I... Stina. Kanada? Så är det Kanada? Var det Kanada? Eller vad var det? Var det Kanada? Men Stina får bara som hon kan. Ja, hon kan hålla. Nej. Matsalen och även Stina Bredelius som alltid sitter jättemycket längre än alla andra för hon ska dricka sitt kaffe. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson. Jag kommer sakna dig så himla mycket. Ja, varje gång du slår ner den så tar du upp en kopp eller lägger ner den. Ju finare man är, desto senare kommer man. Jag är jättesnabb. And still frames in your mind. Njut av varenda sekund. Det kommer bara se swishes som är hemma igen. Stina är mycket så bra att även när hon visar var den ligger så kommer den så bra. Har du någon kommentar till detta bra gömmande? Jag är grym.
Ja. Gör du inte den här filmen, Stina? Nej. We hope you'll have the time of your life. Kom ihåg att du inte under några som helst omständigheter får plocka upp noterna när du står i vakt. Har du tappat dem, så har du tappat dem. Räcker man glad påsk, gott nytt år, god jul, glada lättans dag, grattis på födelsedag. Stina, när du kommer tillbaka så blir du min personliga engelsktränare. Lärare, menar jag. Stina, du kan dra åt helvete. Jag har inget att säga till dig. Ge mig din kärn! Fy fan, vad äckligt! Oh, ge mig allt din och allt. Det kanske regnar jättemycket, kallar det här. Ja, det var ju sämst. Hej då. Puss puss på dig. Jag vill titta. Nej, och du säger hej då Stina så får du titta sen. Jag vill inte titta. So I'm sure you're gonna miss me when I'm gone. It's something unpredictable, but in the end it's right. We hope you'll have the time of your life. Lycka till! It's something unpredictable, but in the end it's right. We hope you'll have the time of your life. Jag vill också ha en uppfyll. Hej Stina. Jag ska må inte bra idag för Samuel ska också flytta. Han ska flytta till Kina. Ja. Fast alla ska gå. Det kommer bara bli oss. Jag har ju redan hem. Oskar, vilket betyder många. Vi stack över det. Många lärarskvärde. Hello. Hej då. Åh jävlar. This is fucking awesome.
Får du något ord? Jag kan inte ett ord. Du hör ju. Det kommer vara så här varmt som det är just nu, fast kanske dubbelt så varmt i Kalifornien. Nästa gång ska vi till Kanada. Kanada! Sjukt jobbigt, fattar du? Jag kan inte! Kommer vi under tunneln?